Vakterna som bevakade graven sa att alla vakter sov.
vila sig. Hur svårt kan det vara att bevaka en grav med en tung sten för ingången? Om vakterna hade suttit med ryggen mot stenen så skulle de ha vaknat om lärjungarna kom och skulle börja rulla med handen för att ta kroppen. Och hur kan vi, och vakterna säger att det var Jesu lärjungar som tog kroppen. Hur kan de veta det om de såg? Vakterna borde ha klarat av att försvara Jesu döda kropp mot Jesu lärjungar i samma. Jesu lärjungar flydde när Jesus blev tillfångatagen. De var rädda om sina egna liv. Och vilken anledning skulle lärjungarna ta Jesu döda kropp ur graven? Vad skulle lärjungarna göra med liket? Skulle en död mans kropp vara lärjungarnas kung och gud? Om lärjungarna tagit kroppen ur graven så skulle de med säkerhet veta att Jesus inte har uppstått från de döda. Och skulle lärjungarna som flydde när Jesus blev tillfångatagen plötsligt vara beredda att dö för något som de visste var en lögn? Samma lärjungar som förut var rädda förvandlas till frimodiga vittnen om Jesu uppståndelse. Och det beror inte på att de gömmer ett lik i garderoben. Det beror på att de har fått möta Jesus och att han är uppstånden från de döda. Och kvinnorna som gick till graven, de var helt inställda på att de skulle ta hand om Jesu döda kropp. De visste att Jesus var död. Jesus låg redan i sin grav. Kvinnorna undrade vem som skulle kunna hjälpa dem att rulla undan stenen. Enligt Bibeln så steg en ängel ner från himlen, rullade undan stenen och satte sig på den. Hans utseende var som blixten och hans kläder vita som snö. Enligt Bibeln skapade vakterna av skräck för honom och blev liggande som döda. När vakterna berättade vad som hänt för översteprästerna så fick de enligt Bibeln en stor summa pengar om de lovade att säga att Jesu lärjungar rövade bort kroppen medan de sov. Lärjungarna säger att de har mött Jesus och att han lever. Enligt Bibeln så berodde lärjungarnas glädje och bävan på att de mött Jesus levande efter korsfästelsen. Det är inte vanligt att människor som har varit döda i flera dagar blir levande igen. Men någon ska vara den första. Blomsterlökar som varit begravda under jord, snö och is kan börja titta fram den här årstiden. Den första vårblomman syns medan snötäcket ännu ligger kvar och sedan följer de andra vårblommorna efter. Efter gudstjänsten kommer vi att dela ut 90 påskliljor som tecken på att livet börjar om. Jesus uppstod från de döda som den första av alla människor. Och i Guds närhet får vi liv. Eftersom Gud skapar liv. Till och med efter döden. Och på samma sätt som naturen börjar om, så kan Gud förändra våra liv. Där vi ser tomhet, trötthet, hopplöshet kan Gud skapa kärlek, glädje och skönhet. Gud smälter det frusna så att det nya livet kan komma fram.
och börja blomma. Det finns fortfarande snödrivor kvar. Det kan komma snöstormar i april. Men vintern är ändå besegrad. För sommartiden började idag. Och när snön smälter, så då kommer vissna löv och avblåsta grenar fram på marken. När vi ser våra egna liv så upptäcker vi både skräp och spirande liv. Vad ska vi göra av det som drar ner oss? En bra början är att erkänna att det finns både ljus och mörker hos oss. Det finns både gott och ont i oss och i alla människor. Och när det svåra blir för stort, så kan vi försöka trycka det utom synhåll. Vi kan säga till våra inre vakter att bevaka den platsen så att ingen kommer i närheten av den. Vi kan sätta lås och bom på känslor, upplevelser och sorgen. Ändå sipprar besvikelsen fram och försvar både för oss själva och för andra. Efter uppståndelsen säger Jesus att han har fått all makt i himlen och på jorden. Det betyder att Jesus även har makt över det som är svårt i våra liv. Jesus känner vår skuld och vår mörker. Gud älskar oss och erbjuder oss att lämna det som är svårt till Jesus. För Jesus har besegrat allt mörker. Vi får ta emot liv av Gud. Vi får hämta kraft och glädje hos Gud. Och liksom blommor vänder sig mot ljuset, så får vi ta bort ljus från Gud. När Jesus tog straffet för våra synder, så kostade det honom livet. Gud älskar oss så mycket att han tycker att vi är värda det. Jesus offrade sig i vårt ställe. Och när Jesus befriar oss från det som tynger, så blir vi verkligen fria. Vi har möjlighet att få Guds förlåtelse och börja om som nya människor. Jesus kan och vill förlåta synder. Vi kommer att minnas våra misstag. Vi kommer att få leva med konsekvenserna av synden. Men inför Gud är det som är förlåtet korta och glömt. I Guds ögon är vi rena. Den onde kommer att anklaga oss för gamla synder som vi fått förlåtelse för. För den onde vill inte att vi ska få glädjas över Guds frid. Men Guds löften gäller ändå. Och så länge vi lever här på jorden, så kommer det att finnas sjukdom och svårigheter och lidande. Men döden och ondskan har inte sista ordet, eftersom Jesus har uppstått från de döda. Jesus har besegrat mörkret i våra liv och i världen. Gud har kraft att lyfta undan de tunga stenar som blockerar ingången till vår tomhet och sorg. Likgiltighet för evigt. Ängeln kan öppna och släppa in ljus och liv från Gud. Och om vi sitter fast i någon svårighet, så kan vi se hur snödrivorna smälter i solen. Livets Gud är med oss och skapar liv ur död. Jesus har fått all makt i himlen och på jorden. Och ängelns ord till kvinnorna vid graven når även oss. Var inte rädd.